Hej och välkomna. Nu är vi på Tuna Racehouse. Och klubben heter Motorsällskapet Racehouse. RC Sjöbo. Vi har lyckats lägga vår matta. Så vi tackar än en gång Enbas som har ställt upp med material till oss. Kulagosystem, pengar, Christer Olsson, Mikael Olsson, Tuna Busland. Och då den stora Sparbankestiftelsen i Sjöbo. 30 000 hjälpte de oss. Och klubben har plockat fram resten av pengarna. Och det tog ungefär en vecka. Vi stängde på onsdagen. Och vi hade medlemmarna ställde upp och hjälpte till här. De var här från 9 på morgonen till 10-11 på kvällen. Vi slet alla ihop som hjälpte till. Jag var inte så mycket, men jag var här och tittade. Och så jätteduktiga de var. Vi rev ut. Allting kördes på tippen direkt. Ingenting låg kvar. Och så väntade vi in mattan. Och mattan fick vi jättesnabbt. Och sen var det bara liksom type och lägga ut och rulla och allting blev målat igen, sidor och vi satte upp förstärkningar. Vi har flyttat wallriden, gjort så att wallriden är flyttbar. Ja, alltså det blev jättebra. Och så på söndagen så var det öppet för bara de som hjälpte till att jobba. Så på onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag blev det tog för att fixa detta här. Så stort tack för alla medlemmarna och tack för alla som hjälpte oss att få detta att funka. Så på återseende så ses vi igen till vinterkuppen vi ska köra här. Så tack så mycket för mig. Och tack en gång för alla de som har ställt upp. Ha det bra.